Vi åker flaka med Emil, här är Simon. Dog den? Kör dit, Lukas! Häng dig igen! Kör runt om här i hallen! Åh, jävlar! Vi fläktar, Emil! Jävlar, vad vibrerar skönt! Ja. Jävlar vad det går undan! Spring in här! Ja, annars vi får väl catcha för långt annars. Åh jävlar! Ja, bussjävel också! Jävlar. Fuck, inte kolla på det. Åh, det var ju bra! Men han bryr sig inte. Åh, nej, håll om! Åh, nej men! Åh! Det blev ganska mjukt att sitta här! Mjukare än man tror. Va? Mjukare än man tror. Växta, Emil. Nej, bara skjuta lite. Åh, jävlar. Och så luta! Luta! Nej. Kör in där. Jävla högerväxel i. Åh. Ja. Nej! Jävlar! Simon! Åh jävlar! Kör! Jag vet inte! Tjena John! Kör en runda till Emil! Ja, en gång till! Åh jävlar! Fuck, inte bra! Hej! Jävlar! Åh, yes! Men då, långt ska man ta. Åh! Jävlar! Fy fan, vilken jätte! Skönt när det ryker! Skön åktur. Det varvas in i helvete där, Emil. En runda till. Nej. Jävlar. Vilken är som vattnet, den grejen?